Jag fick en konstruktiv kritik på rasten här som jag är väldigt glad över. Och det var mitt sätt att generalisera över alla skolor. Det var två lärare som kom och berättade att man ägnar faktiskt en hel del tid här åt de här frågorna och diskuterar precis de här frågeställningarna. Och det gjorde mig jätteglad naturligtvis. Jag är själv väldigt kritisk till när man liksom bara säger att jag har socialtjänsten och så. Och så gör jag precis samma sak om skolan gör så. Det ber jag om ursäkt för. Samtidigt så visade RFSU att det här med sexualundervisning för ungdomar i skolan ser väldigt olika ut från skola till skola. Det finns inte någonting som är generellt över hela landet. Men jag kan gratulera er till att ha en engagerad skola här eller skolor här i Karlstad. Så, då går vi vidare. Lite mer statistik bara för att visa på att det här är ju liksom ingen enskild händelse, utan det här är ju faktiskt någonting som är ett stort samhällsproblem. 2012 års nationella trygghetsundersökning visar att 15 000 tjejer och 2 000 killar i åldern 16-24 angett att de har varit utsatta det senaste året för sexualbrott. Och det motsvarar alltså 3,4 respektive 0,5% i den åldersgruppen. Och då måste vi också räkna med att det är de personerna då som är helt medvetna om att man har varit utsatt för det här. Mörkertalet är med all sannolikhet väldigt stor även här. Så. Om vi ska prata om det här då. Ja, om vi ska prata om våld så skulle jag vilja tipsa om att inte använda ordet misshandel. Om vi ska prata om sexuellt våld, undvik ordet våldtäkt. Majoriteten av alla som har varit utsatt för en våldtäkt definierar det inte som en våldtäkt. Och under de 8 år jag bara har jobbat med våld i nära relationer så tror jag att jag mötte kanske ett par kvinnor som var utsatta för misshandel. Resten levde i en dålig relation eller ja, och så vidare. Va? Men man är inte utsatt för misshandel och man har inte varit utsatt för en våldtäkt. Det är svårt att kalla det för våldtäkt för vi har alla en inre bild av vad en våldtäkt är. Och då är det mycket den där överfallsvåldtäkten som vi tänker på. Inte är det att det är vår partner eller den där personen som vi träffade på krogen och vart liksom lite småförälskade och småkåta i. Inte det är de som vi i våra inre bilder tänker att begår våldtäkter. Det här är några exempel på vad personer har sagt när de har pratat om sexuellt våld. Och det har handlat om allt från att när vi älskade med varandra till att det var lite dåligt sex. Och jag tänker att hör ni att det var lite dåligt sex eller det var väl inte det bästa sex jag haft eller någonting. Ta det som en inteckning på att fråga mer om vad i det här dåliga låg. Och det kan ju bara vara så att det var en gång som var lite sämre än annars. Men det kan också innebära någonting helt annat. Icke-samtäckande sex, tvång, övergrepp, sex som gör ont var det en person som sa. Pratade om det här att det var skillnad på vanligt sex och sex som gör ont. Och sex som gör ont var alltså när personen varit utsatt för penetrerande sex utan någon som helst stimulans eller någonting innan utan rakt på. Det är klart att det är sex som gör ont. Saker som hen gör mot den. Sexuella missförstånd, någonting som inte kändes bra, hårt sex och så vidare och så vidare. Alltså det är så här man beskriver sexuellt våld och väldigt få kommer att säga att jag har varit utsatt för en våldtäkt. Det är någonting som man kanske kan definiera efter en tid samtalande med er eller med någon annan så kanske man kan definiera det här som våldtäkt. Men i förstone så är det få som har förmågan att se det som en våldtäkt. Om vi nu kommer in lite mer på det här med HBTQ. Kvinnor som utsätter andra kvinnor för sexuellt våld. Kanske en av de mest osynliga företeelserna
som finns. Jag kommer bara på någonting som är ännu mer osynligt, och det är kvinnor som säljer sexuella tjänster, kvinnor som också existerar, men det är nog snudd på ännu mer osynligt. Och det här hänger ju ihop, va, med hur vi ser på kvinnlig sexualitet och det är, och hur vi konstruerar kvinnor. Inte kan kvinnor utsätta någon annan för sexuellt våld. Kvinnor som är så omvårdnade, som är födda och skapta till att bli mödrar. Inte kan väl de utsätta någon annan för sexuellt våld. Jag menar, har kvinnor överhuvudtaget någon sexualitet? Och kvinnor som har sex med kvinnor, jag menar, vad gör de? Klappar på varandra lite eller? Alltså det finns en rad olika föreställningar här som sätter hinder i vägen att förstå det här. Och det finns en jättestor ordlöshet. Som den barnmorskan jag pratade med, som inte ens hade i föreställningsvärlden av hur en kvinna skulle kunna sex med en annan kvinna. Hur skulle man då dessutom kunna förstå att det går, finns sexuellt våld mellan två kvinnor? Om man inte ens fattar att de kunde ha sex. Jag skulle vilja säga att om man är ute på ett heteroställe tillsammans med någon som man visar att man har en relation till, så brukar en av två frågor dyka upp under kvällen. Den ena frågan är, får man vara med? Från en berusad heterosexuell man. Den andra frågan är, ja men hur gör ni då? Och om jag skulle ha fått betalt för varje gång som någon har frågat hur kvinnor har sex med kvinnor, så skulle jag vara miljonär vid det här laget. Och vad säger det föreställningarna bakom? Jo, att det finns liksom, det finns inte i vår kulturella värld riktigt om hur kvinnor ska kunna ha sex med varandra. Ändå så är en väldigt vanlig heterosexuell en vanlig scen i heterosexuell porr för män är ju det här att två kvinnor har sex med varandra. Men vad händer sen? Jo, det träder naturligtvis in en man i handlingen, så det kan bli något riktigt sex, va? Och det här berättar jag just därför att det bildar liksom en förförståelse till hur vi kan förstå sexuellt våld mellan kvinnor. Det här har också varit svårt att prata om. Det är inte så hemskt länge som vi har pratat om det här i offentligheten. Och det, en del av den orsaken är ju också att vi inom HBT-communityn har inte riktigt velat prata om det här som inte är så fint, va? Jag menar, man har redan varit en utsatt grupp och nu vill man ju inte börja prata skit om det som händer inuti gruppen också. Jaha, slår de varandra också? Ja, men nej, det vill vi inte prata om. Utan vi vill liksom normalisera den här bilden. Och om vi då har bilden av två kvinnor som liksom är ganska icke-sexuella. Och sen då en som förövare. Och tyvärr måste jag säga att den absolut grövsta våldtäkt som jag har varit med och haft kontakt med den utsatta var en våldtäkt mellan två kvinnor. En kvinna som våldtog sin kvinnliga partner med en sönderslagen flaska. Och jag skulle verkligen vilja stå här och säga att ja, men ni vet, flator och lesbiska och bisexuella kvinnor, de är lite extra fina och ömsinta människor. Men jag kan inte det. Det är för att det inte är sant. Det förekommer sexuellt våld där också. Och man uppskattar i de studier som har gjorts att sexuellt våld är lika vanligt i samkönade relationer som i olikkönade relationer. Vilket innebär att det är lika viktigt att screena sexuellt våld i samkönade relationer som det är i andra relationer. Margot säger så här. Jag tänker att kvinnor nog bara känner sig våldtagna om den kvinnliga förövaren fistat henne, alltså använt en knytnäve, eller använt en dildo och gjort en fruktansvärt djup eller brutal penetration. Och jag tror att Margot har rätt. Att den här kulturella bilden finns, vilket naturligtvis också ställer till det om man blir utsatt för sexuella övergrepp, sexuellt tvång i en relation med en annan kvinna, så tar det ännu längre tid att man ser det som sexuellt våld. Om det inte hänt de här mer dramatiska sakerna. Kallade hon det för våldtäkt verkligen? För våldtäkt är ju någonting som män utför, inte kvinnor. Våldtäkt är ett sånt himla
heterosexuellt ord. Ärligt, jag tror inte att straighta människor tänker på att kvinnor som är tillsammans med kvinnor kan bli våldtagna. Och jag är inte heller säker på att de är redo för att höra om det. Om du hör att en kvinna blivit våldtagen så tänker du automatiskt att det är en man som har gjort det. Några röster som visar på föreställningsvärlden som naturligtvis påverkar hur vi ser på sexuellt våld mellan kvinnor och vår tanke och vilja att fråga om det sexuella våldet. Det är svårt att kalla det våldtäkt. Så är det många som tycker och känner. Och många säger någonting i stil med det här. Att min namn på det som hänt ändrades först 4 år efter att jag hade börjat prata om det. Och därför är det så viktigt att vi inte ställer frågan om det har blivit våldtaget. Utan vi ställer andra frågor. För att i samtalet hjälpa till att formulera det här som sexuellt våld, våldtäkt. Sen har vi de här gamla myterna om kvinnan och mannen i den lesbiska relationen. Alltså, först ska vi verkligen fastställa att det är en myt. I samkönade relationer så finns det ingen man och en kvinna. Det är en myt. Och skulle det finnas det så finns det lika mycket i olikkönade relationer. Då kan man också fråga i så fall vem som är man och kvinnan. Och eftersom jag är ute och reser så mycket så kom jag på en kväll när jag skulle gå och lägga mig hemma att min fru, hon är nog både mannen och kvinnan, och jag är grannkvinnan som kommer ibland för jag är mest ute och jobbar. Så det är liksom inte en maskulin kvinna som agerar ut ett manligt beteende mot en mer feminint kodad kvinna. Utan det handlar om makt och kontroll som precis i alla andra våldtäkter. Det är en person som agerar ut makt och kontroll mot den andra. Och vi kan inte heller på kroppsstorleken säga att ja men, naturligtvis är den lilla tunna och smala kvinnan där som utsatts av den kvinnan som är lite längre och grövre. Det handlar inte om fysisk styrka. Det handlar om makt och kontroll. Men det här innebär ju att både lesbiska och bisexuella kvinnor eller queera kvinnor måste liksom övervinna både de här språkliga hindren men också de här genusrelaterade hindren till vad det innebär att vara kvinna för att förstå sexuellt våld. Och det ställer till det. Och där måste vi underlätta. Och en av anledningarna är ju den här också avsexualiseringen av kvinnor som har sex med kvinnor. Det finns en fantastisk bok som heter Vi som älskar kvinnor. Jag har kommit till kvinnor för mycket där. Som visar såna här vardagliga synpunkter och frågor som man kan få. Har lesbiska sex egentligen? Eller är ni bara nära? Det är alltså en sån här fråga som de här författarna har fått. Kan lesbiska få orgasm? Jag tycker den är underbar. Nej, det får man regnsviss efteråt. Och här har vi en bild på riktigt hett lesbisk sex. Två kvinnor, men det kan inte bli sörtiga, för det gör alla lesbiska. De har katt, för det har också alla lesbiska. Det är någonting som är fel i bilden och det är det här spetsnattlinnet, för sån har aldrig lesbiska. Dessutom så kan ni, det kan ni inte se på bilden här, men de har sparkat av sig sina Birkenstock-tofflor under sängen här. Jag ironiserar grovt, men jag ironiserar och driver med en bild som fortfarande finns i samhället. Jag ska läsa en till historia. Den kommer från F-ordet av Petra Östergren. Det är Lars Gårdfeldts historia. Bakgrundshistorien hör hemma långt tillbaka i tiden. Sommaren 1985. En dag full av dofter, vått gräs och blommande rabatter. En dag då min lycka skulle bli fullkomlig. Han hade bjudit ut mig på restaurang. Han som själv var en dröm i blå uniform med gyllene revärer och en jacka med mässingsknappar. Han hade bjudit ut mig. Det var så att jag knappt trodde det. Vi hade träffats på ett societetsbröllop. Och jag drogs till hans stiliga yttre som en fluga till en sockerbit.
Vi var väl de enda bögarna på det här kalaset, men jag hade aldrig trott att han skulle höra av sig. Han som hade ett sånt prestigefyllt yrke. Han som landade i London ena dagen och New York den andra. Tänk att han nu ville träffa mig. Jag fick ju verklig städnoja när han hade ringt mig. Jag hoppades självklart på att han skulle föreslå en fortsättning på kvällen. Vad vore då mer lämpligt än att åka hem till mig? Jag bäddade med nymanglade lakan. Och för ovanlighetens skull våttorkade jag också golven. Jag ville att allting skulle vara perfekt. Restaurangbesöket blev intensivt. Mr. Handsome skämtade med servitriserna, gav rikligt med dricks. Han lät mig få veta hur ung jag var, hur fri från rynkor jag var. Men mest av allt så upplyste han mig om världsmetropolernas olika fördelar och personligheter. Vill jag hoppa? Ja, men då skulle jag absolut åka till New York. Vill jag äta gott? Ja, då var det Paris som gällde. Och vill jag festa? Ja, men då skulle jag åka till London eller till de grekiska öarna. Han talade som om vi delade en gemensam värld. Som om en sommarkväll i Göteborg bara var ett kort mellanspel. När livet i världsstäderna kändes alldeles för hektiskt. Jag blev självklart imponerad. Inför mig fick Mr. Handsome vara stor. Jag ville bli bländad. Hemma hos mig tog Mr. Handsome ingen notis om de våttorkade golven. Inte brydde han sig om de nymanglade lakanen. Hemma i min enrummare blev Mr. Handsome en annan man. Jag ville först tänka att han kanske blivit lite full. Och att det var därför han blev så lite bedus. Jag hade ingen tanke på att köra ut honom. Jag hade ju bäddat rent. Och hela dagen hade ju gått precis som jag hade hoppats. Mr. Handsome visade sig hade dock andra planer. Eller också inte. I en mening kanske han också ville ha sex. Men han ville inte ha, få sex av mig. Han ville ta. Han ville tvinga sig till det som jag annars hade givit honom gratis. Han ville inte ge mig något utöver förödmjukelse. Nu ska du suga kuk, bestämde han sig plötsligt. Orden var inte lekfulla, inte smeksamma. De var tyngda av hot. Hans fingrar som var klibbiga av vitt vin som han tidigare spilt över min soffa. Drog tag i min lugg och så pressades mitt huvud mot hans öppna gylf. Lämmen hängde rödflammig och halvstyv ut över byxtyget. Hans brist på full erektion gjorde mig ilsken. Mr. Handsome slog till mig och krävde att jag skulle suga på riktigt. Och så rev han sönder min skjorta, drog av mig byxorna och tryckte mig ner på bäddsoffan. När en kruka föll i golvet blev jag livrädd. Tänk om någon av grannarna kom och ringde på. Tänk om grannen under anade oråd och sprang hit för att hjälpa. Då skulle det avslöjas att jag hade en kar här och då kommer alla tro att jag är bög. Min ångest blev starkare och starkare. Och Mr. Handsome blev argare och argare. Nu ska det bli knulla av, bestämde han. Och jag vågade inte protestera. Jag tänkte på hans resor till London och New York. Det här var ju mitten av 1980-talet. Och jag visste givetvis hur riskfyllt det var med sperma. När jag trots allt då bad om kondom så blev han rasande. Och med den stegrade ilskan rann även blodet till hans lem. Och så kunde han börja påbörja sin final i triumf över den fulla erektionen utan kondom och självklart utan glidmedel. Den lätt knutna slipsen hoppade fram och tillbaka på hans nakna bröst. Hans vackra ansikte lyste i kräftans röda färg och han såg vansinnigt arg ut. Han pressade sin underarm mot mitt struphuvud allt medan han stötte och stötte sitt underliv mot mitt underliv. När jag fick svårt att andas blev jag till sist liggande stilla. Jag fick mer luft på det sättet. Märkligt nog var min orörlighet och brist på motstånd som slutligen fick Mr. Handsome att tröttna. Han drog sig ur mig och fullbordade sitt verk genom att ge mig en örfil på kinden. Därefter böjde han sig ner, tog på sig sina engelska strumpor och med de övriga kläderna i famnen stegade han ut i hallen. Innan han försvann genom ytterdörren väste han. Du förstör ju allt. Du är så jävla blek. Du är så jävla äcklig. Ja, det är du.
en historia har väldigt många likheter med många, många andra historier. Det är så här som många av våldtäkterna och sexuellt våld går till. Och jag tänker att ni under några minuter ska få diskutera i en liten bikupa där ni sitter om det här caset. En sjuksköterska ringer till er från centralsjukhuset. De har fått in en kille, Mikael, som legat in över natten på grund av fysiska skador efter sexuellt våld. Men han förnekar ofrivilligt våld. Mikael var onykter men inte påtagligt berusad vid ankomsten till akuten. Han uppger att han haft sex med en tillfällig kontakt där det gick lite väl vilt till. Och han vill inte uppge vem. Och där sitter du i den verksamhet du befinner dig i. Och om du skulle träffa Mikael, vad skulle du vilja ställa för frågor? Vad skulle du vilja prata med honom om? Om du tänker att jag kan inte ta emot honom i den verksamheten jag befinner mig i, vart vill du hänvisa honom? Om sjuksköterskan från centralsjukhuset vill ha råd för hur han ska agera i den här situationen, vad vill du då ge för råd? Bara prata i några minuter med dem ni sitter runt med. Jag vill att ni bara skulle känna på ett ganska typiskt
case. Uppstod det några frågor som ni känner att ni vill ha svar på eller att vill att vi ska reflektera gemensamt över? Män blir också våldtagna eller utsatta för sexuellt våld av kvinnor. Så är det. Men det är väldigt ovanligt. Det vanligaste är att män utsätter andra män för sexuellt våld. Men det förekommer, vilket gör att vi måste ha den medvetenheten med oss också. Av att kvinnor kan utsätta män för sexuellt våld. Men tittar vi på den befintliga statistik som finns, så är det majoriteten män som utsätter både män och kvinnor för sexuellt våld. Men det finns absolut undantag, så det är en viktig reflektion. När män kommer in på sjukhus så finns det fortfarande en rad sjukhus och enheter i Sverige som inte har rutiner för det här. Och jag har mött några för många män som har kommit in och personalen har blivit helt handfallen. Man vet inte hur man ska göra om det är en man som varit utsatt. Idag finns det bra riktlinjer på hur man gör provtagning både på män och kvinnor. Det är en NCK, Nationellt kunskapscentrum för kvinnofrid, som har sådana vägledningar. Och det handlar ju om samma provtagning. Det gäller ju bara att veta vart man har varit utsatt. Och inte heller bara förutsätta att det har varit en anal penetration. Det kan ju gå till på andra sätt. Men provta där man har varit utsatt. Och då finns det sådana provtagningsmanualer som bör finnas på varje akutmottagning. Och naturligtvis en mental förberedelse för att kunna hantera situationer om den kommer. Dyker upp fler frågor eller kommentarer någonting, så tar vi dem gärna under vägen här. Ja, vem till? Jag hade just den reflektionen som du sa, att det är viktigt att man dokumenterar primärt så mycket man kan när det gäller provtagning. Man gör, alltså om det ska tas fotografier, om det ska tas spermaprover, blodprover, allt man kan. Om det nu sen visar sig att den här killen vill berätta, kan berätta vem som har orsakat det här våldet, och om det är ett övergrepp eller annan kriminell handling. Så att det här finns. Och även om killen säger nej, det var inte våld och nej, det var inte något farligt och jag vet inte vem det är, men att man har det och att man tänker det, alltså primärt för ett stöd som honom, och säger men vi gör så här, det här finns dokumenterat och så får vi se vad som händer sen. Jättebra och jätteviktig kommentar. Och det här gäller ju generellt för alla som är utsatta att dokumentera. Ibland kan det bli så att man flera år efteråt är tvungen att gå in och vittna i en rättegång eller någonting. Och då står det och faller med att man har någon form av dokumentation. För jobbar man med det här professionellt dessutom så kan man inte hålla reda på alla och så här. Så att dokumentation är jätteviktigt. En väldigt bra kommentar. Tack. Jag tänker en vanlig krishjälp hoppar man ibland över och börjar prata om anmälan. För att krishjälpen gör det ju verkligt och overkligt. Och det hjälper ju personen att berätta. Och vi behöver ju inte hänga upp oss på vem det var, utan det, vad har hänt dig? Så det tappar man ibland, tycker jag. Det hör ihop med provtagningen. Precis. Och det är, jag hoppas det kommer någon bild på det senare. Också en jätteviktig bra kommentar. Därför att vi ser att ibland blir det alldeles för stort fokus på provtagning. Provtagningen är jätteviktigt, bevissäkring är jätteviktigt, men det innebär inte att vi får glömma också den känslomässiga bearbetningen. Och ibland blir det bara fokus på det här med provtagning och de fysiska skadorna vad gäller män, och vi glömmer bort det här med bearbetningen. Mycket kloka och bra kommentarer. Återkom gärna med fler frågor eller kommentarer. Ja, om vi såg sex mellan kvinnor på förra bilden, så ser vi sex mellan män på den här bilden. Generellt så skulle jag vilja säga att det finns lite av de här
föreställningarna runt män som har sex med män. Det är, dels är det vältränade kroppar. Dels är det väldigt sexuellt explicita bilder. Och det är oftast stora kön. Och gärna liksom lite grann av det här fetisch. Det står Kinkyland eller Leatherland någonstans och såna här saker. Och om män i allmänhet är mer sexualiserade än kvinnor, så skulle jag vilja säga att män som har sex med män är översexualiserade. Att då ser vi sex överallt. 2008 så var jag på Rosenbad på en hearing om män som har sex mot ersättning. Där gick en representant upp och sa att vad är det egentligen för problem om män har sex och får lite pengar emellan? Jag menar, bögar knullar i alla fall runt i buskarna. Och så länge som de och den uppfattningen finns, så blir det naturligtvis svårt att också erkänna män som offer för sexuellt våld. Och visst, det finns en del av bögkulturen som är sexuellt explicit, som om videoklubbar och så här. Men vi ska också komma ihåg att det är en liten del som sticker ut och syns väldigt mycket. Att tyvärr så är ju också det är så att de flesta män som lever med män är precis vanliga svenskar som vilken av oss som helst. Och det är inte alls så här exotifierat och häftigt alla gånger, utan det är liksom köttfärslimpa till middag och tv på kvällen. Liksom. Och jag tror att det är otroligt viktigt att vi påminner oss om det. Alltså, om vi inte tror att man alla hänger i läderkläder och går på videoklubbar. Sexuellt våld man till man. Alltså jag roade mig. Det var inte så roande. Men jag tog under några månader så tog jag och klippte ut en rad såna små reportage. Det blir oftast inga stora, men sådana små reportage om killar och män som har varit utsatt för sexuellt våld. Och det förvånar mig att det ändå så finns små notiser ganska ofta. Att det är inte så ovanligt att vi läser heller i tidningarna om män som varit utsatt för sexuellt våld av män. Men det blir ju inga stora braskande nyheter, utan det är såna här små notiser. Det här är en kille som berättar om att han har varit utsatt för våldtäkt. Jag polisanmälde aldrig våldtäkten. Jag var för fast och fäst vid min dåvarande kille. Ja, det fanns egentligen inte på kartan. När jag fick tankarna kom bara rädslan att inte bli trodd, så jag stannade ett år till. Och det är ju inte specifikt bara för att den här personen definierar sig som kille. Det är ganska generellt. Och det skulle jag vilja säga att har ni kunskap om våld i nära relationer, så går det mest att överföra också på samkönade relationer. Jag kommer ihåg det första par som jag mötte, två kvinnor där det förekom våld. Och jag bara sa, men det är ju normaliseringsprocessen. Check, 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 check. Senare så såg jag att det är uppbrottsprocessen. Check, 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 check. Alltså mycket av den kunskap som ni redan har är fullt användbar i också när man jobbar med våld i samkönade relationer. Ja, några till såna här notiser. Och jag vill återigen, naturligtvis förekommer det att också män blir utsatta för överfallsvåldtäkter. Men det vanligaste också här är, jag vill inte ha sex, men han hade ju redan bestämt sig, så det var liksom inget annat. Det vanligaste är sexuella övergrepp, våldtäkter i relationer där man känner förövaren. Och det kan vara allt från att det är ens partner som är väldigt många år tillbaka till att man har träffats samma kväll. Men det är i regel någon som man vet vem det är. Hans Knutagård har skrivit en av de få rapporterna och forskningen som finns om män utsatta för våldtäkt.
Och jag tog och klippte ut 3 exempel från den rapporten. Om 3 killar som har varit utsatt för våldtäkt och hur de resonerade. Fabian, som är en pseudonym på någon annan, säger att den som ger sig in i leken får leken tåla. Och sen med alla de andra konnotationerna, ja, då skam och skuld, onödighet och synd och hela balletten. Och jag tar fram det för att det är så, det är inte specifikt bara för att den här personen är en kille, utan vi känner igen det, det är allmänmänskligt verkligen. Eddie. Det tog många år innan man överhuvudtaget hörde att det här, ja, män som har blivit våldtagna av män hänt. Jag trodde att jag var den enda som hade blivit utsatt för det. För det stod aldrig någonting i tidningarna om det och sådär. Jag pratade faktiskt med en och sa att jag tänkte polisanmäla. Men då sa han, jag gör det inte, för polisen säger att du får skylla dig själv. Jag tänkte då att ja, då gör jag absolut inte det. Men hade jag fått komma och prata med någon då, så hade det underlättat betydligt. För jag tyckte också att det var mitt fel att det hade hänt. Samma situation som när kvinnor blir utsatt för sexuellt våld, våldtäkt av män. Men med den skillnaden att det är ännu tuffare att berätta om det. Och det finns andra hinder i vägen. Men upplevelsen är densamma. Hans Krutegård frågar Leo, tog den upp någonting om att du blev våldtagen? Nej, jag vågade aldrig göra det. Har du någon gång berättat för någon myndighet eller något sånt? Aldrig, jag vågar inte. Men vad är det som hindrar det här? Typ att det fortfarande är ett väldigt homofobiskt samhälle. Det finns en jättestor rädsla från de här männen att inte bli trodd. Att inte personen som sitter mitt emot den ska förstå att det är sexuellt våld, en våldtäkt. Att personen inte ska ha kunskap om hur det är att vara homo eller bisexuell. Och det här lägger naturligtvis hinder i vägen för ett möte. Antalet anmälda fall av våldtäkt mot man över 18 år ökar. Fortfarande inga höga tal, men det ökar hela tiden. Ni ser att det har ökat från 2007 till 2012 bara ganska så mycket. Och jag hoppas att vi kommer att se en fortsatt ökning av antalet anmälningar ju mer vi pratar om det här. För jag, det är ju inte så att jag naturligtvis inte hoppas att fler fall inträffar, men att vi minskar mörkertalen här så att fler och fler vågar anmäla att man har varit utsatt för sexuell våldtäkt. För också män riskerar ju att bli som utsatt för sexuellt våld, riskerar ju samma ohälsa, ångest, depression, smärttillstånd, och många av de här besvären kan bli kroniska eller återkomma genom livet. Och vi vet att vi har väldigt mycket också samhällsekonomiskt att vinna om vi fångar upp personer som har utsatt för våld, sexuellt våld, tidigt och ger dem möjlighet att bearbeta de här traumatiska upplevelserna. Alltså vi sparar inte bara de här människornas egna lidanden, utan det blir också en samhällsekonomisk vinst med mindre sjukskrivningar, mindre frånvaro, högre deltagande i samhället, om man nu tycker att man också behöver de argumenten för att jobba med sexuellt våld. Det kanske kan låta konstigt, men när en man våldtar en annan man så handlar det också ofta om att förstärka sin egen manlighet genom makt och kontroll. Och det gör att när en man våldtar en annan man så följs det oftast av en massa kvinnoförnedrande epitet. Mannen kan säga att din jävla fitta, din jävla fjolla. Alltså man vill förstärka sin egen manlighet, och det gör att man också måste feminisera och se ner på den som man våldtar. Så det är inte sällan att personer som är ut, eller män som är utsatt för våldtäkt av män, har fått såna här ord. Och det kan vara bra att känna till, för det är en del av den här makt- och kontrollbeteendet som man använder. Nu är det frågan om vi kanske behöver en 5 minuters bensträckare och toalettbesök och sådär om vi ska orka fram till 4.
Vi tar 5 minuter från nu.